otroligt säkert kidnappningen. Vad är det för ämne då? Det är faktiskt en, jag undrar om det kanske till och med kan hamna i så söt när du äter. Mm. Ska du inte äta med skeden? Nej. Mysigt. Jag är klar med maten. Ja, det var mysigt. Fint, du har klädat på din näsa. Titta. Titta mamma. Nej, det är så mycket här nu. Oj då. Kan du klappa händerna? Katara, klappa händerna. Nej. Någon som är badad tror jag. Som man har kläder i håret. Ja, kör överallt. Ibland får man. Mamma känner att förstöda idag. Vad gör du, bebis? Kolla in dem. Titta. Mammas busor.